Hej! Nu i den här delen ska vi prata om ett av mina favoritämnen och det är beteendeanalys. Beteendeanalys, vad är det kan man undra? Jo, det är en psykologisk metod eller förklaringsmodell som kan användas för att förstå och påverka beteenden. Det är en metod vi kan ta till för att hjälpa personer att förändras och också kunna förstå lite grann varför gör de som de gör? Varför har de hamnat där de har hamnat så? Kort då, för att kunna liksom gå in i beteendeanalys och förklara vad det är så måste vi först börja att beskriva vad är beteenden? Eller vad menar vi med beteenden utifrån ett beteendeanalytiskt perspektiv? Och det är lite annorlunda än vad man tänker på beteenden i dagligt tal. Beteenden i beteendeanalys, det är allting som stenar inte kan göra. Alltså med beteenden, då menar vi inte bara alltså, den här klassiska yttre beteenden, där man kan se att människor gör, utan också sånt som vi tänker, sånt som vi känner, kroppsreaktioner, allting som händer i oss, att vi får minnen, att vi får impulser, allt liv i oss är beteenden kan man kalla det. Och hur fungerar då beteenden? Ja, det finns lite olika teorier här. Olika forskning som har försökt liksom förstå hur beteenden hänger ihop. En av de grundläggande teorierna är ju det här med klassisk betingning. En av de första studierna kring det här var Pavlov som hade ett gäng hundar som man gav mat. Och så strax innan han skulle ge dem mat så ringde han i en liten klocka. Och då märkte han att hundarna då automatiskt kopplade ihop den här klockans signal med att de skulle få mat, vilket gjorde att klockan direkt ledde till att de började dregla. Så det var inte bara maten som ledde till att de dreglade, utan klockan blev betingad med maten och det gjorde att klockan också ledde till att hundarna började dregla. Och det är det som kallas klassisk betingning. Och det där är ett kliniskt exempel på det skulle kunna vara om jag är med om en trafikolycka. Jag är ute och kör bil och så sen blir jag påkörd av en stor lastbil. Och det är jätteläskigt, såklart. Då kommer ju allting som händer i den situationen vara betingat med den här olyckan. Vilket gör att nästa gång jag ser en liknande lastbil eller nästa gång jag kör förbi den här korsningen där det hände, då kommer jag kanske få lite samma känsla som när jag faktiskt blev påkörd. Det vill säga känslan blir betingad. Så. Och det här är en automatisk reaktion som jag inte kan göra så mycket åt. Den dyker upp automatiskt. Så. Klassisk betingning. Men sen så finns det också någonting som kallas operant betingning när man pratar om beteendeanalys. Operant betingning, det är konsekvensinlärning, att vi lär oss av våra konsekvenser. Det är beteenden som styrs av en förväntan om vad som ska hända. Ett klassiskt exempel här, eller experimentet är en duva som lärde sig picka på en knapp för att få mat. Okej, duvan lärde sig att när jag pickar på knappen så dyker det upp mat och då börjar duvan picka. Men sen introducerar man en lampa. Och jag tror, om jag minns det rätt, att det var så att när lampan lyste då fungerade knappen. Vilket gjorde att då om duvan pickade så fick den mat. Och när lampan inte lyste då fungerade inte knappen. Och det ledde till att duvan lärde sig att då är det ingen idé att picka. Det vill säga att vi har en viss signal, någonting som händer innan ett beteende som påverkar vilka beteenden som man kommer prova och så leder det till olika konsekvenser. Och man lär sig att i en viss situation om man gör ett visst beteende så leder det till en viss konsekvens. Så. Och vi tenderar att fortsätta göra sånt som fungerar och sluta göra sånt som inte fungerar. Med beteendeanalytiska termer så pratar man om förstärkning och försvagning. Och det är alltså att om ett beteende leder till en önskvärd konsekvens, då ökar sannolikheten att vi ska göra det igen och då kallas det att beteendet förstärks. Till exempel om duvan pickar på knappen och får mat eller om jag kastar en pil på en piltavla och träffar målet, då kommer jag kanske kasta igen för att det var kul. Så. För att jag lyckades. Men om jag däremot inte lyckas så bra, om det leder till en dålig konsekvens, då minskar det sannolikheten att det här beteendet ska fortsätta. Och det kallas att beteendet försvagas. Till exempel om vi tänker att den är duvan, stackars duvan pickar på knappen och får en elstöt.
kommer den kanske inte lika gärna picka igen. Eller om jag kastar pil och missar målet och blir utskrattad, då kommer det antagligen att minska sannolikheten att jag gör det igen. Kort då, vad kan vi använda det här till? Jo, det här kan vi använda till att förstå varför människor gör som de gör. Vad är det som gör att de här smarta människorna, rationella smarta människor som vi möter, ibland gör dumma saker som inte hjälper så bra? Det kan vara olika anledningar. Kanske är det så att det beteendet leder till en kortsiktigt bra konsekvens, även om det inte är så bra på lång sikt. För framförallt är det ju de kortsiktiga konsekvenserna som styr vad vi gör. Rökning till exempel. Det är inte alls bra på lång sikt, men kanske gott eller ger någon slags social gemenskap på kort sikt. Eller också är det att det här beteendet hjälper oss att undvika en möjlig dålig konsekvens. Det här är ingenting jag gör för att jag får ut någonting bra av det. Men om jag inte gör det här så riskerar jag att hamna i någonting mycket värre. Vad skulle det kunna vara? Till exempel om jag vaknar på morgonen. Och så sen så är jag jättenervös för att gå till skolan. För jag har en jobbig tenta. Jag tänker, åh, hur ska det gå? Jag skiter i det, jag stannar hemma. På kort sikt så känns det ganska skönt. Jag slipper utsätta mig för risken att misslyckas. På lång sikt är det såklart inte så bra. Det är egentligen inte så att jag får ut något positivt av att vara hemma. Jag kanske fortsätter gå runt och gräma mig lite grann att jag inte gick till skolan. Men det är åtminstone lättare att vara hemma än att gå och utsätta sig för det där obehagligt att kanske skriva ett prov eller en tenta eller så. Men det kan också vara så att det här beteendet har varit hjälpsamt tidigare. Jag kanske har lärt mig att hantera vissa situationer på ett visst sätt tidigare i livet. Och så fortsätter jag göra det även om det inte funkar. Så det är det här vi försöker fundera på när vi möter en människa som gör någonting som bevisligen inte fungerar. Den fråga vi behöver ställa oss då är varför? Varför gör de det här? Och för att göra det ännu mer komplicerat så är det så att vissa beteenden kan vara bra i vissa situationer. Men samma beteenden kanske inte är så hjälpsamma i en annan situation. Så en grundläggande utgångspunkt när vi jobbar med beteendeanalys är det här med funktionell kontextualism. Och det är just att beteenden i sig är varken bra eller dåliga. De är bara mer eller mindre hjälpsamma utifrån den situation som en person befinner sig i. Och kanske också utifrån de mål vi har i situationen. För det kan ju vara så att ett och samma beteende kan ha olika funktioner i olika situationer. Till exempel om jag sparkar in en dörr för att göra ett inbrott, då har det en funktion. Men om jag sparkar in samma dörr för att jag har lagt märke till att det brinner där inne och det är kanske ett barn som är inlåst där, då har det en annan funktion. Och det här kallas att beteenden kan ha multipla funktioner. Sen kan också olika beteenden ha samma funktion. Det kallas funktionell ekvivalens. Ett exempel. Jag kan fira någon som fyller år på många sätt. Jag kan ringa dem, jag kan skriva till dem, jag kan skicka ett sms. Jag kan skicka min sambo med blommor, jag vet inte. Olika beteenden kan ha samma funktion. Och det här gör ju att det är svårt att bara liksom på förhand veta vad som kommer fungera och vad som inte kommer fungera. Vi kan inte bara lyssna på våra patienter och höra vad de har för bekymmer och så direkt säga till dem hur de ska hantera det. För det beror så på. Och det är därför vi, när vi jobbar med beteendeanalys, behöver undvika att ge enkla råd. Vi kan inte ge samma instruktioner till alla personer som vi möter, utan vi måste faktiskt utgå från vad är det som fungerar för dem. Och göra någon slags analys av det här. Och ett sätt att göra en sån analys är att göra en så kallad ABC-analys. Och det, kortfattat kan man säga så här, att vi har en antecedent och det är den situation eller händelse som föregår beteendet. Och så tittar vi på beteendet, vad är det vi gör för någonting? Och så tittar vi på konsekvensen. Så ett klassiskt exempel det är ju att och det här kan vi försöka undersöka också när vi pratar med våra patienter. Vi kan ställa frågor som när och vilken situation uppstod det här problemet? Var du ensam eller tillsammans med någon? Var det någon speciell situation som var annorlunda då jämfört med hur det brukar vara? Vad gjorde du då? Hur tänkte du? Och vad hände sen? Vilka konsekvenser ledde det här beteendet? Dels på kort sikt men också på lång sikt. Och det är sådana frågor vi kan ställa för att försöka förstå
Varför gör de som de gör? Okej, om vi sammanfattar. Beteenden, det är allting som inte en sten kan göra. Det vill säga, det är allting vi tänker, vad vi gör, vad vi känner och vad som händer i kroppen. Och när vi gör olika saker, då är det framförallt konsekvenserna som styr om vi fortsätter göra det eller inte. I en viss situation lär jag mig att jag gör det här, då fungerar det bra, då ökar det sannolikheten att jag ska göra det. Och gör jag något annat som inte fungerar så bra, då minskar det sannolikheten att jag ska göra det. Och när vi möter människor med psykisk ohälsa, då försöker vi förstå vad är det som gör att de hamnar i de här hanteringsstrategierna som de faktiskt har. För bevisligen, någonting är det som gör att de kommer till oss. För någonting är det som inte fungerar. Men hade det varit så enkelt som att bara sluta göra det, då hade de inte kommit hit. Så därför måste vi börja med att förstå beteenden för att sen kunna påverka dem. Och det är det som vi använder beteendeanalys till. Mer exakt hur det här går till, det tänkte jag att vi ska prata lite mer om när vi pratar om de här olika behandlingsmomenten. Och framförallt hur vi kan liksom få snurr på en beteendeanalys, få fart i en beteendeanalys i ett rådgivande samtal när vi snabbt vill liksom sätta igång patienten i rörelse i en behandling. Tack för idag.